Den 3 oktober fick Karin da Silva sitt andra barn och på sin blogg berättade hon öppenhjärtigt om sina tankar kring att bli mamma. Men när TV4-profilen diskuterade förskolor ledde det till heta känslor. da Silva skrev hur glad hon är över att hennes treåring får vara på förskolan när hon är hemma med bebisen. Och då lät reaktionerna inte vänta på sig. I ett nytt inlägg berättar nu TV4-profilen att hon är chockad över tonen i kommentarerna. Jag var beredd på att mitt förra inlägg skulle dra igång en diskussion- men jag trodde inte det skulle röra upp så mycket känslor hos er, skriver hon bland annat. Det är särskilt en typ av kommentarer som gör Karin da Silva förbannad. Hon skriver bland annat. Det här som många skriver. Varför skaffar du barn om du inte vill vara med dem- Lägg ner! Sluta med det där skitsnacket direkt. Jag utgår från att alla föräldrar gör vad som står i deras makt för att deras barn ska vara så bra som möjligt och sätter barnens behov först.